Hej och välkomna tillbaka till våran Wolfenstein The New Order-spelning. Sist så höll vi på att infiltrera en, typ, jag tror det är fångbas eller sånt där. Anywho, vi var i typ källaren där vi hittade en grävmaskin, så jag kör igång här på en gång. Here we are, yes. Nu ska vi se, jag vet att det är säkert några soldater, jag precis ser en där uppe. Don't wanna get caught. Nu är ju frågan, vart kom jag upp förutom det obvious answer? Jag menar, hur kom jag upp så att jag... Såg han mig? Såg han mig? What the fuck, säger han. Och jag säger, climb! Climb! Du, dö hårt. Please. Nej, please ska vi inte. Wow! Totalt glömt bort det. All right. Hej och hå. Just det, de där stora jäklarna. I don't like you. You're not nice. Ja, där ska vi se, vi ska ta den här. Here we go. Hoppa ner. Ja, för sig, vi stängde ju dörren, men... I don't like this. Kan vi hoppas att ingen hörde det där? Åtminstone inte hörde det allt för väl. Jag vet att det ska vara någon mer som patrullerar runt här. Men okej, okay. Fuck it. We pull the lever! Och trycker på alla knapparna. Och så de här dramatiskt långsamma hissarna. TV-spel, när ska ni göra en hiss som faktiskt går snabbt och smidigt? Det är vad jag undrar. Ja, tänkte ju säga, jag vill inte bli pannkaka mot det. Ah, jag som tittar åt fel håll. Okej, så en laserkattare och en kniv är vad jag har använt för att kunna ta mig in i det här fängelset. I'm pretty impressed. Vi kattar lös alla här. It's a free for all. Here we go. Ska bara. Jag skulle vilja stänga dörren, men får jag väl inte göra in i spelet, antar jag. Hello. Ja, som sagt var, ynglingen, delord. Nu ska vi se här. Fram med laserkatter. Nu ska vi se här. Om jag minns rätt så ska vi krypa här. Och ta oss bakom fiendelinjer och stabby stabby! Nu ska vi se här. Först och främst, ta honom.
This is too easy. Stebby! Nazi be stupid. Yes. Ooh. God damn it! Stop shooting at me. I'm the good guy. You be the Nazi. Yeah? Är det jag som missar någonting här nu? Där är han. Du. Men gud, det var du som lärde mig. Eller? Pikachu! Thank you, sir! Chika chink boom bam boom! Mm. Pull the lever! I can pull the lever! Önkes jag. Wow! Dear Lord, kanske jag står lite längre ifrån det. Nu ska vi se, vad har vi för vapen? Vi har det. Assault rifle verkar ha en del ammo. Är det bara jag, eller verkar hissen vara ganska så hög just nu? Boom, boom, boom. Är det någon som skjuter? Åh, det är Lord. Åh. That is nasty. Okay. What you want me to do? I open the gate. Take the lead, Captain. I'll be right behind you. Shit. Let's go see that. Whoa. God damn it. Just go. Heh. I. Apparently not. Where the fuck are we? Det är att jag måste bara döda alla. Innan vi kan ta oss vidare. Eller... Jag är lite lost här, måste jag faktiskt påpeka. Det lår, jag sa åt dig att dö. If I say you die! Okay? Ska vi hitåt så kanske? Det här är ju... Massa godis, men... Inte vad vi är ute efter. Tror jag inte. Fucking dö! För mig att det är... Eller är det bara att jag ska få rent så att han kan börja öppna dörren, eller vad fan? Jag är helt loss nu. Jaha, nu bestämmer du för att öppna dörren, jäkeln. Ah, ja. Wow!
Bra-ta-ta-ta-ta! Så jag inte missar någonting i de här rummen, alltså någonting coolt. Because I want the cool stuff, man. I'm cool. Här är en granata. Hej, nu ska vi se. Stabby. God damn it. Helmet. Gud, det är så mycket grejer nu så jag hinner knappt plocka på mig vad jag ska. Jag ser vad jag plockar på mig överhuvudtaget. Hej på dig. Wow, vad hände där? Var jag för snabb med ryck i? Jag tror. Ska vi uppåt eller ska vi? Hello. Wow, det är därifrån det kommer. Stupid Nazi can't shoot round corner. Stupid Nazi died then. Ingen hälsa någonstans. Nej, ah, fuck it. Vi klarar oss säkert på det vi har. Ah. Son of a bitch. Where the heck are we going? Är det till bilen vi ska? I got shot in the back. I don't know where it came from. Seriöst, ända här bak. All right. Ja, låt det med. Gud vad du skriker. Jag kommer. Thank you.
Okej, okay. Skulle till... Åh oh, gud, ska jag köra bil också? All right. Hello! Don't mind me. I ain't got no license! Okej. Hello, pretty. Come on now. Whoa. Dear Lord. Oh, that's a tank. Det är en tank. Before it goes boom boom. Quiet you. I can't believe you made it out of there. Here we go. My pretty little bird helped me. Dude, you got some anger issues. Yeah. Just det, nu ska vi hitta den hemliga basen, ja, precis. Simma, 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 simma. Cut. Yes. Here we go. Och sen så ska vi, innan vi tappar luften här. Hoppla. Swim, little fishies. Swim. Och så stänger vi locket. Jag är ganska imponerad på hur mycket vi kan hålla luften. Är det jag som, ja, där var stegen. Nemas problemas. Hey you guys. Possible we're in the very center of Berlin. You're hiding in plain sight. Must be the Lord of Rot. Why don't you sit with me, Miss Anya? Listening on these frequencies, anything out of London, make a note of the time and write down as much as you can. Så nu är vi i basen som vi kommer besöka fram och tillbaka om och om igen. Så det här rebellerna så att säga håller till. Yo, Jimi Hendrix. Okej. Dear Lord, vad gör jag nu? Det där, armor upgrade. Nice. Ja, här kan man läsa mycket av vad som har hänt medan man har varit borta. Och här har vi the bad guys. Find Project Whisper, okej. Okay. Här var locked. Locked. Okej, okay, där så. Max, du schön die ganze Zeit nach dem Hammer. Hast du ihn gesehen? Max, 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 Max. Okej, det är dit vi ska. Must be Max's room. Jupp. Hey you guys! Oh. En skiva med lite musik. Som ni ser så är det ganska mycket man kan göra här. Kommer inte ihåg exakt allting man kan göra här. Man kan hitta Max leksaker och sådana saker. Och så vidare. Men vi ska se, vi snackar med honom. Johnny Cowboy. Search Carolyn's room. Är det henne? Nej. Vilket är hennes? Är det hennes? I don't know.
typ nu vi blir så här liksom springpojkar till alla i basen. Hello, Mr. Toilet. Flush! Här ska vi se. Här verkar vara hennes rum. Okay. Hello, pieces of doggy. Här är en liten rolig grej, för här står det Nightmare, vilket innebär att när man lägger sig här och sover och drömmer mardröm, då kommer du alltså spela det gamla Wolfenstein, alltså Wolfenstein 3D. Så det är en liten rolig easter egg grej de har med där, tycker jag. I found the crowbar! Är det nu vi ska tillbaka? To the German! I left the folder in the desk in Caroline's room. Project Whisper, ja? Yeah? Okej. Okay. My bad. But I don't see no folder. Oh, massa knivar. Nice. Är det bara jag eller? Ja, den här kommer vi ju skära sönder sen när vi ska fly och grejer senare i spelet. I'm not gonna give too much away. Oopla. Okej, han sover. Men vad fasen? Vad är vi här nu då? Hey, it's not in there. Already locked. Aha. I forgot to tell you. Try and not speak about Project Whisper when Max is around. He heard us discussing the plans for it, and it really upsets him. Okay, creepy lady. Search for project. What's it doing in Caroline's room? Dun dun dun. Ta-da! Now this is a modern computer. Is it not? Okej, nu kryper vi lite hipp som happ här. Jag har inte den blekaste av vart vi är någonstans, eller hur vi kom hit. I'm just trying to find a folder, goddammit. Okej, här ser det ut som någon leker. Vilket jag antar är Max, fast han är ganska stor nu, så att antingen är det här ett... There we go! Haha! Kan jag inte hoppa över här, please? Yes. Caroline in wheelchair. Oh, there is the wheelchair. Here you go. Much obliged, Captain Blazkowicz. Blazkowicz! Ready for an assignment. Thanks. Nu kommer jag inte ihåg vad det är vi ska göra. Åh nej, vi ska ta in i basen en helikopter. Hello! Just det, vi ska in till stan och infiltrera. Vi har fake passports and shit. Så att... Hårde. om jag minns rätt så kommer den här personen dö ganska så snart. Nu ska vi se. This big fucking disgraceful building is a London Nautica. It used to be downtown London. It used to be fighting in the streets over here. I mean, furious, unrelenting resistance. And then the Nazis brought in the London Monitor and everything went to shit. Åh, det här kan jag inte hoppa över för att det är inte cutscene. Ah, ja, vi har kört, vi sätter den så får ni. Leveled everything and erected this fucking monstrosity. It's a top Nazi research facility this is. Ganska tomma. Är det nya autobahn här i London? Headphones. This is where you get off. Okay. Then I get off here. So long, Blazkowicz. You make this count, all right?
Åh, just det, han är suicide bomber, ja. Åh. Dear Lord. I almost got that in my crotch. Kan jag gå här då utan att bli typ uppäten? Plasma kutter. Here we go. Ah! Are you shitting? Ah, okej. Okay. Nej, jag är nerkrypt. Ah, det är lord. Ah, ja. Själv lite större hål då. Ursäkta mig för att jag har några extra kilo. Se, vad är det för att jag... Okej. Okay. Are you shitting me? Come on! Hello, doggy. Men, seriöst, kan jag inte komma in i det här hålet? Hur tjock är jag egentligen? Ah, ja. Jag kanske inte ska här då. Men det måste jag ju göra. Vad i... Jag kan ju inte ta mig uppåt. Ah, this is bogus. Bogus, I tell you. Han står ju där och vad fasen. Vad vill du att jag ska göra här egentligen? Ah. Ja, hej på dig du. Yo, ugly. Nu är jag lite lost här. Ska jag liksom hoppa över eller vad? Här har vi batteri. Thank you. Var det det jag behövde? Delor. Jag springer runt bara för att försöka hitta. Och då tänker jag hålla lite extra stort här. Bara för att jag vet att spelet gnäller på mig att jag är så tjock. Ah! I don't like this. Okej. Okay. All right. Då antar jag att då ska vi ta oss till the other way in som tidigare var blocked by that big thing. Nu är ju frågan. Är det hit vi ska? Nej. Nej. Det var det icke. Och nu är jag vilse igen. God damn it. Ja, då kutar vi häråt. Hälsa, bra, thank you. Gud, allting ser likadant ut här nästan. Oh! No, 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 no. No, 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 no. Hoppla! Ah! Take that, you big bitch! They're gonna be some Nazis here. Yes. Stabby stabby time. No you don't. Oh, hej på dig du. Du såg vacker ut. Ja, där dog en till. Den här explosionen tog en del av byggnaden och folket. Det tänker jag inte säga emot. Är du friendly eller foe?
What the hell, liksom. No, it's not the London Monitor. We might be okay, assuming we don't crash our hang gliders. Yeah, there. Just sold ammo. Oh, dear lord. Meh. No. No, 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 no. Aye. Danger, Will Robinson. Danger. I don't like this. I don't like this. No, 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 no. Har vi ingenting? Jo, där. Vi har en sån där. Son of a bitch! Give me your armor. God damn it. Nu ska vi se. Hej och... Nope. Nope, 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 nope. Granatas, give me the granatas. Nu är det fucking fight här. Come on, bitches. Nu ska vi se. Vad har vi? Vi har 100 i hälsa och 18 i armor. Man, fucking dö. Nu ska vi se. Länsar stället. Vart är den där nu då? For fuck's sakes, dö. Var det mer än en, eller? Ska vi se... armor! Jag såg armor! Där! Hej på dig! Här fanns det grej. Freaking knew it.
Take that, you moon Nazi. Det är lite som en bondrulle där. Sorry att jag är ganska tydlig. Det är så mycket att skjuta på så jag tappar lite av fokus och prata. Okej, nu drog jag en spak här utan att jag tänkte på det. Det var inte mer. Oh, nej, jag vill inte läsa det där. Ah! Leave me alone, you machine from hell. What the hell, lever du fortfarande? Är alla döda nu? Please? Jag drog i spaken, eller hur? Yes. Vad gjorde det då? Där har vi någon typ av ingång. All right. Nu ska vi se, vart kan jag... Kan jag hoppa över här? Oh, det här var med nöd och näppe. All right, här, nu behöver vi ha shotgunnen. Laddar om. Here we go. Oh, boom. Batteri, kanske? Yes. Vad skulle jag kolla efter så? Här har vi någon hatch. Kanske det jag menar. I kinda wanna disagree. Men... Oh, hej oh. Shoot the lights! Here we go. Är det surprise attack nu, eller? Inte än. Åh, delar. Dog jag nu? Nej. Kanske jag gjorde det. Jag kanske ska hänga någonting först, ja. Och det var det sämsta hoppet ever. Sorry, my bad. Jag fick något i ögonen igen. Åh. My eyes. Nu ska vi se, sorry, nu ska vi se. Here we go. Vi ställer oss upp först där, ja. Bam, bam, bam. Massa scheisser ramlar först. Here we go. Kom igen. Fasta, fasta. Nu ska vi se, vi börjar rinna ut på tid också med avsnittet, så jag ska försöka hitta ett ställe där jag kan liksom avsluta också. Men nu ska vi se, om jag står här nu, så är jag säker då, eller är det... Åh gud, jag hoppas att det här är counterweighten. Yes.
Okej, så. Här ska vi se. In här. Och här verkar vara en bra avslutningspunkt. Ja, precis. Får vi till och med en cutscene här. Vad är det jag hittar här nu? Jag kommer inte ihåg vad jag hittar här. What do you see? Ancient artifacts. Highly technological in nature. Ja, just det. Första gången jag spelade här så trodde jag att här, nu kommer de introducera det övernaturliga, det supernatural, men inte riktigt. De teasar lite grann om det, men... Oh, lite info som jag inte vill läsa. Oh. Här såg jag lite hälsa någonstans. There we go. Anywho. Här tycker jag stanna för den här gången. Hoppas ni gillar vad ni tittar på. Tryck gärna gilla på den här videon. För så jag vet vad ni tycker. Skriv gärna en kommentar. Subscriba för mer Wolfenstein The New Order videos. Så syns vi i nästa spelvideo. Bye bye.